Är du vintertrött? Lyssna, skriv, lär dig nya ord. Jag läser och du lyssnar och skriver. Pausa och lyssna många gånger om du behöver. Nu läser jag. Vintertrötthet. Känner du dig trött och hängig? Det kan bero på att det är vinter och en tröst är att du inte är ensam. Ungefär 50% av Sveriges befolkning påverkas av årstiderna. Kroppen kommer i obalans när det blir mörkare på hösten och ljusare på våren. Detta kan göra att man blir väldigt trött. Vinterns mörker gör många människor extra trötta. Det är mörkt på morgonen när man åker till jobbet och mörkt på kvällen när man kommer hem. Många blir mer sugna på sötsaker och går upp i vikt på vintern. Dagsljus är viktigt för att vara pigg och frisk. För lite ljus gör att sömnhormonet melatonin ökar och man blir tröttare. För lite dagsljus kan också göra att man får D-vitaminbrist. För att få i sig extra D-vitamin på vintern kan man äta mera fet fisk som lax eller äta mera mejeriprodukter. Att röra på sig och ta hand om sin hälsa är viktigt för att klara växlingarna i årstiderna. Var ute minst 30 minuter varje dag och gå till gymmet ibland för att träna. Träffa kompisar och fika eller gör något roligt tillsammans. Det är bra för en vintertrött kropp. Här kommer facit. Vintertrötthet. Känner du dig trött och hängig? Det kan bero på att det är vinter och en tröst är att du inte är ensam. Ungefär 50% av Sveriges befolkning påverkas av årstiderna. Kroppen kommer i obalans när det blir mörkare på hösten och ljusare på våren. Detta kan göra att man blir väldigt trött. Vinterns mörker gör många människor extra trötta. Det är mörkt på morgonen när man åker till jobbet och mörkt på kvällen när man kommer hem. Många blir mer sugna på sötsaker och går upp i vikt på vintern. Dagsljus är viktigt. För att vara pigg och frisk. För lite ljus gör att sömnhormonet melatonin ökar och man blir tröttare. För lite dagsljus kan också göra att man får D-vitaminbrist. För att få i sig extra D-vitamin på vintern kan man äta mera fet fisk som lax eller äta mera mejeriprodukter. Att röra på sig och ta hand om sin hälsa är viktigt för att klara växlingarna i årstiderna. Var ute minst 30 minuter varje dag och gå till gymmet ibland för att träna. Träffa kompisar och fika eller gör något roligt tillsammans. Det är bra för en vintertrött kropp.